Hej, nu tänkte jag om en giveaway för att i helgen, eller ungefär samma dag, då var jag köpte ett armband. Det ligger då som jag haft innan, men det har gått sönder. Och då köpte jag 2 av det. Så då tänkte jag ge ut 1 då. För jag har haft ett sånt likadant innan. Så köpte jag en annan sak som ni ska få. Och sen så är det fortfarande kvar det här vanliga nagellacket. Men jag har fått 3 nya saker. Så jag tänkte göra en giveaway, så jag kan bara glömma bort den förra. Om jag tänkte då visa priserna. Okej, det här är inte så värst bra pris, men jag tänkte att ni kunde få ett litet studigum. För jag tycker det är sitt. Det är bara en sån här hund, men ja. Sen så kan vi komma till de andra sakerna. Du köpte en sån här som sitter på halsband. Och det är en sån här gammal nyckel, fast alltså de har just det ser ut som en gammal nyckel. Jag kanske själv vill ha den, men jag gav den till er. Ser ni, den är jättefin. Det är så att man sitter på halsband och sitter man på den där saken. Och sen får ni sånt här armband. Köpte jag på... Jag kommer inte ihåg vilket det var. Men det är sånt här då. Det är ett sånt vitt. Eller i kameran så syns det att det är jättevitt. Men det är så här lite gult också. Och ja. Så ser det ut. Och sen vinner ni nog det här vanliga nagellacket. Så det här priserna. Det är inte så mycket jag vet, men jag har ju 12 prenumeranter. Alltså. Men dessa då. Så, men för ni vinna så är det. Kommentera jag med och ditt kicknamn. Gilla videoklippet och prenumerera på mig. Det var det, så hörs vi. Hejdå, den avslutas typ nästa helg. Jag vet inte, men hejdå.